Hej på er, fan du lade nycklarna och glömde låsa. Och välkommen till dagens vlogg, klockan är 17:30 nu så det är inte astidigt. Och du vill vlogg, då först såhär, men gud jag ska absolut vlogga idag. Och sen såhär, ju mer tiden gick typ och såhär, kändes det, skulle jag inte vlogga typ. Nu känner jag såhär, det är sommarlovets näst sista dag, egentligen så är det en helg. Så sommarlovet kan jag redan slut, för att, ja men nu vill inte vara det längre liksom. Men jag bara, varför inte vlogga liksom. Nu ska jag möta upp Matilda, nej, Linnea och Claudia. Och så ska vi åka in till stan och vad heter det, gå på konsert. Det är Tjuvjakt och Noel KKV som spelar. Och alltså de vill typ inte spela med först för att det är på Ung och Ung har inte jättehärlig så här, rykte och stämning, men jag lyckades lura med dem liksom. Eller jag lyckades övertala dem. Men ja, ska jag möta upp några där, det blir jättekul. Alltså jag är alltid, nu kanske blåser lite, jag har alltid varit en tidsoptimist hela mitt liv. Men nu på senaste dag har jag också börjat komma i tid grejer. Men just idag så var jag faktiskt inte i tid, alltså. Men det gick så jävla fort bara, alltså. Så den här dagen har gått så jävla fort, det var liksom redan middag. Och jag har inte gjort någonting idag. Så typ där tiden flög iväg. Och sen bara, fan jag kommer ju typ missa tåget. Men sen i bilen för hit så kollade jag upp så här relativtsinfo när tåget skulle gå. Och då försenat det, Jesus. Så det hänger jag så mycket tid på mig egentligen. Ja, nu är jag redan med tåget och väntar. Och Claudia på nästa station så blir oss. Okej, vi är i Kungsan, Ung 08. Nice. Nu ska vi gå mot scen på 20 ska spela. Jag vet inte vad det här blir vlogg för att det kommer så här. Ja, jag vet inte vilka kommer vlogga men. Ja. Så här är det. Nu står det vid scenen om de håller på och bara. Hörrni, jag köpte det här på festa. Mamacita, somete Catalina.
Vi poppar två stycken, men det var What? Sverige gjorde mig glad. Nu jag svär. Vi träffades i orden sen. Men vi var på död. Hon kallades för vloggat deras konsert förut. Så jag kan ju bara länka den där uppe. Där är polis. Ja. Åh, mina byxor är för tajta för det här. Åh, oh, hjälp. Kom igen, det var din idé, Sanna. Då kan vi ju gå och ta den där nerifrån. Man kan, fan, ta, man kan gå där istället då. Ska vi gå där nere? Man går ner här nere. Ja. Jaha, vi kan gå ner. Fan vad besviken jag blir. Jag vill verkligen få, så här, få med värsta fight. Vart är fighten? Så, nu är vi tillbaka här i centrum och alltså allt är lika. Sen är det så ungdomar som vet om vad en kamera är. Tack så till Linnea. Hej då. Tack för idag. Hej då vloggen. Oh. Men vi ses och lycka till första resten. Ja men lägg av. Gud alltså förlåt att den här vloggen kanske inte var min bästa. Jag känner bara att jag vill ändå göra en video. Jag vet inte, jag brukar ju såhär göra en vlogg från konserter. Sen göra en video med alla låtar från konserter som jag filmat. Och sen om det är en speciell låt så gör jag en video bara på det. Alltså minst 3 videos per konsert. Liksom nu när jag såg Noir KV, nu är maj bara. Och utvärsta video på det, kan jag länka upp i hörnet. Då pallade liksom inte göra en sån video igen på samma låt. För det var exakt samma konsert som vi såg nu på ett annat ställe liksom. Det var samma låt, samma upplägg och allting. Och tårarna med i halsen är också en video på. Så jag bara, jag ville typ njuta lite av konsert. Jag brukar alltid liksom stå och filma hela låtar och grejer. Men bara, jag vet inte om att det här är perfekt. Det är lite lugnt nu. Så därför blev det så. Så ja, det var faktiskt fett kul. Men alltså, jag vet inte, jag vloggade ganska mycket med Samuel när jag gick i hans klass. Men det känns konstigt att vlogga nu. Så därför filmar jag typ ingenting. Där. Håll för det. Jag fann mina nycklar. De är ligger kvar i Kungsan nu blir jag fan. Yes, här. Så ja, och igår var jag faktiskt på fest. För därför jag inte vloggade igår. Och det var alltså flera som bara YouTube-micken! Alltså mina kompisar som höll på. Och det jävlades. Och sen så var det flera som bara, har du min vloggkamera? Jag bara, nej, den lämnade jag hemma. Och de bara, va? Jag filmar lite nu. Jag bara, nej, alltså snälla. Vloggen följer inte alltid med typ. Och så var det en tjej till Selma som jag inte kände. Som kände igen från YouTube. Jag bara, men gud, inte du från Michelle från YouTube? Jag bara, ja. Jag bara, ja. Säg då! Yes, jag älskar Michelle! Det var skitkul. Men ja. Det är typ det. Nu ska jag bara köra hem. Jag tycker att min lilla Celsius. Mina hörlurar är borta. Så jag
använda den här lilla högtalaren i bilen, för det kan inte kul. Om någon gång precis ser det här, har sett mina vita iPhone-lurar med blå pärlor, ge tillbaka dem till mig, snälla. I miss them dearly. Så, jag tänkte bara åka hem nu faktiskt och sova. Alltså imorgon är det söndag. Sista dagen på sommarlovet 2017, alltså det är faktiskt helt sinnessjukt. Jag vet inte vad hände med lovet, alltså det gick förbi så jävla fort, jag fattar ingenting. Jag känner bara att vi får längta upp den här sommaren, det kommer bli helt galet den här sommaren. Men ja, så att imorgon så ska jag bara alltså sova och ta det lugnt hela dagen. Jag har ett avsnitt kvar av Grey's Anatomy som jag ska kolla på. Och vid 4 ska jag på bar, eller på jobbintervju. Jag ska behöva bara till familj kanske. Så vi får se. Annars är det bara chill och bara vila upp mig. Men ja, det var väl allt för den här vloggen. Det här är min sista vlogg för sommarlov 2017. Det är faktiskt jävligt sjukt tycker jag. Alltså vad hände? Wow. Det är överdrivet, men jag tycker att det här känns jättesjukt. Ja, hoppas jag tyckte om mina sommarvloggar. Jag tänkte ju vlogga mer, alltså. För förra sommaren vloggade jag ju varje dag och jag bara, men gud, ska jag somna också? Och den här sommaren har jag jobbat mycket mer och tagit mer lugnt. Så därför har jag inte gått lika mycket vloggar, men jag vet inte. Hoppas jag tyckte det var kul i alla fall. Så hörs vi på tisdag och då går jag i tvåan och då kommer jag vlogga första gången i skolan. Jag vet inte, jag är taggad som fan på att träffa klasser, jag träffade några igår på festen, men träffa klassen, liksom lite rutiner och så, och att vara elevambassadör, det är typ det jag är taggad på. Att gå upp tidigt, alltså snälla, jag orkar inte det, alltså jag, fan, det är det jag är taggad på som fan. Och matten, annars, jag börjar så bli sjuk, men annars kommer det att gå bra. Men jag hoppas om den här videon, hoppas om den här sommaren, så hörs vi på tisdag, puss! Långt bort. Och tänk kortsiktigt, det är en lång shot. En lång shot. Men vad har kärleken att göra med det? Var inte mer än något kul, jag tror jag överlever. Kommer ändå inte dö med dig, jag dör på scenen.